Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaka med en ny video och då har jag med mig Moste. Hej. Vi ska göra en sommarvlogg i Attsjö för första gången. Yes, that's good. Let's fin go. Sommardag. Let's go right now. Yes. Yes. Går vi här på, det här är vår nya uteplats. Ja. Och nu är det ju sommar istället för den där jäkla kalla dagen i Attsjö förra gången. Ja. Den var inte härlig. Nej, den var inte duggt härlig. Går vi samma runda eller som ja, sist? Ja, som vi gjorde. Det här blir ju del två i Attsjö tror jag. Ja. När vi går här. Just det. Och ska vi gå till, bort till dasset igen? Ja, kanske är bäst. Och fina löv och allt. Det är bra. Vi har ju gurkor in i växthuset. Mm. Nu har det börjat växa lite mer än det gjorde i våras. Det är inte många äpplen, men det är några stackare. Ja, en liten. De är knappt här. Man kan äta ja. Dem. Mm. Lite sad. Mm. Och dasset igen. Som är lite gammalt. Ja. Mycket gammalt. Ska vi in i dasset igen? Det brukar vara svårt sen att stänga. Jag får det Simon. För oj. Den är inte helt lätt. Jag håller på att säga mitt riktiga namn. Ja, just det. Här har vi det. Det satt ingen inne och tur det. Usch, massa spinnerna. Fick gå in. Ja, dass! In i dass. Lite massa spinnerna finns det här inne. Ja. Det sa jag ju en förra också. Ja, där hänger toalettpapper kvar ju från många, många år tillbaka. Ja. Filmar inte det här fotot där borta, gör inte det. Ja. Ja men, här är dasset. Här har många suttit. Ja, väldigt skitigt. Spinnerna kan vi ta här inne till Halloween istället. Ja, det blir en bra Halloween. Mm. Det är maj. Nej, men, det är en massa pinnar där borta. Mm. Jag kan aldrig få i denna. Måste. Mm. Vi får ta det sen. Den är gammal, den är trasig. Oh, shit, nu. Oj, kolla, jag blir helt grön. Vad heter den där nu igen? Den där där borta. Vilken? Den där borta. Majbålet. Ja. Det sa du ju i våras också. Ja, det skulle vi egentligen ha eldat. Det har vi inte kunnat. Och det är mycket höga med grus och sand och sånt. Ja, nu är det grönt här. Det är vårt nya vedskjul som morfar har byggt. När vi tog bort mycket stockar. Mycket ved i början av sommaren i år. Yes. Mm. Och kvist eller pinne. Yes. Hoppas vi ser den där stenen som vi gick på i våras. Det vet jag inte än. Åh, vi vet inte vad stigen är. Åh, vad skönt. Hur är det? Åh, nu kommer den. Stigen är här inne, vi får se om vi kan. Vi går på här istället, det är mycket finare nu. Det har vuxit upp så mycket så. Ja, vi kanske hittar en ny annan vintervideo lite senare i år. Mm. Det blir lite spännande vad som händer lite senare i år. Här brukar vi hitta kantareller. Mm. Men nu var det två andra som var letade här igår. Har du sett filma dit då? Ser du fint där ja? För en stund sedan var det. Hallå? För en stund sedan var det ju jättefult väder för. Riktigt kallt. Det blir lite varierat. Och just nu kommer du ihåg förra gången du sa något. Ja, att jag inte får filma en bil. Förra gången var det en bil som kom. Ja. Som vi filmade. Ja. Men jag tror inte det är så smart. Nej. Och det är väldigt tyst nu. De kanske undrar. Sveriges tystaste plats. Och det är nästan Sveriges tystaste plats nu. Inte just nu när vi pratar, är det inte? Nej. Här har vi hittat kantareller. Gräs. Perfekt. Och massa trista höstlöv och allt. Jag hittade en kantarell, men tycker du att det är fel nu, måste att alla löven ska trilla ner? Där är stigen. Ah, där. Och en svamp over there, yes. Ja, det är fint. Ja, väldigt, väldigt, väldigt fint. Inga kantareller idag. Jo! Åh, kantarell over there, yes. En kantarell i alla fall. Kom här, tittarna. Ser ni kantarellen? Jättefin. Mm, det luktar gott. Här jag gillar att se svampar, men jag gillar inte att äta direkt svampar. Nej, du gillar inte det. Nej, det var förr. Lite det mer. Var en dag jag kände när jag åt. Nej, nu smakar det inte så gott längre, men det var konstigt. Men det blir så ibland.
Men ibland gillar man något och ibland hatar man något. Så är det. Jag hatar svamp nu, det var förr jag gillade det. Ja. Ja, men då går vi vidare, nu har vi hittat. Mm, det var ju bra. I en video hittade du kantareller. Det är fantastiskt. Ja. Och så hoppas du att den här funkar nu också. Den kan du äta, Dogge. Nej, det får du göra, moster Sickan. Vi kan gå över vägen och se om det har kommit någon post. Ja, post över det, yes, right nu. Yeah. Mm. Där har vi huset. Ljusgult i. Ja, finare för sommaren än på vår. Och där är telefonledaren som det tog 2 timmar i vår så laddade upp en video. När jag berättade om byxor en gång. Vi har inget bra fiber här. Så vi är... jag hoppas ni får det nästa år. Det laggar som satelleringen. Mm. Men idag jag tyckte att det var väldigt bra. Det har gått snabbt det är idag. Ja, det kanske. Det är olika dagar. Ja. Det har kommit reklam, post. Massa reklam. Första reklamen på min kanal. Fast jag har nog berättat massa saker som har hänt. Det var kanske bara reklam. Ica. Ja, och inga tidningar. Bara en liten. Ja. Är bara en... Lidl och ja. Ica och bara sånt. Och så är... Ska vi stå här och så ha fina bakgrunder. Mm. Vi kan gå ur vägen. Ja. Så vi inte... Det kan komma en bil därifrån eller därifrån. Jag har ingen aning. Det har vi ingen aning om. Nej. Då ska vi se här. Så har vi så... Ja, ha en fina naturen. Jag vet inte riktigt vad ska vara fint. Ser ni? Härligt. Ja. Varmt och skönt och mycket blommor och fint. Nu skulle du behöva dina... Ja, nu Ray-Ban skulle jag... sunglasses. Exakt, jag skulle behöva dina som du, Ray-Ban. Som jag hade i sommarblandningen. Mm. Om ni har missat den kan jag försöka länka den i beskrivningen. Om man vill själv kolla in den. Ja, just det. För den var verkligen somrig den dagen. Mm. Om ni har missat så kan ni, då kan ni kolla in den någon annanstans på min kanal. Eller i beskrivningen. Vi får se. Mm. Eller kanske den inte kommer i beskrivningen. Vi får se hur det blir. Det får då fortsätter vi gå hit. Ja. Vad är husen? Öga Lund. Höga Lund, ja. Ja. Mm-hmm. Det är för att det ligger högt. Och här är den lilla saken där borta helt förstörd. Läkaren. Ja. Så lägger jag reklamen här borta. Mm. Ja. Ser ni hur förstörd den är? Lite spindelnät ser ni. Ett öga är borta. Det är lite sad. Som ni ser här, det är helt borta. Och här är, men den har varit brun, men nu är den snarare vit. Ja, grå. Mer grå och vit. Vad ledsen jag blir. Ja, men trista färger. Den får sitta där ändå. Mm. Mm. Och här är fina blommor. Där och här. Ja. Är det. Härlig tid. Och där också. Ja, och där. Fast det är inga riktiga, det är bara... Nej, också fina blommor. Diabetes. Ja, är det så de heter? Det har jag aldrig vetat. Jo, och här skulle vi avsluta videon. Just det. Vi kan väl ta med dem här. De är ju fina, väldigt wonderful. Beautiful, yes. Wonderful colors. Yeah. Wonderful flowers, yes. Och här är jordgubbar. Och där under har sving. Hunden har byggt ett bo. Han är gammal hund. 13 år, 94 bast. Ja. Och här har vi jordgubbar. Sommarens jordgubbar. Som har börjat komma bra. Ja. Men väldigt många gröna som är lite trist. Solen måste värma komma på dem. Det är för mycket skugga här. Ja, fast sen kommer nu snart solen. Ska vi... Oj, nu kommer snart molnet. Ja, vi får skynda oss att avsluta här. Då vill jag tacka för att ni tittar på en video. Gilla, kommentera och prenumerera. På ett sommarvis istället. Precis. Istället för ett vanligt sätt. Så kan man göra det på somrigt sätt istället. Ja. Vi säger glad sommar. Glad sommar på glad er. Sommar. Vi syns framåt. Ja, då ses vi nere i skolan igen. Gör vi. Hejdå. Hej. Svamp eller svamp.